De flesta fiskebetena, de är antingen gjorda av trä, metall eller plast. Men man kan göra om betet lite så att få en annorlunda kostym. Tobbe, han har varit igång med sin utlandsshopping igen. Så han har beställt hem 2 stycken helt okända material för oss. Och det första, det var någon slags slagenmetall. Alltså bladmetall. Som man kan klä beten med och limma fast som ser riktigt häftigt ut. Och det andra, det är världens mest reflekterande material. Alltså det här är det blankaste jag har sett någonsin. Om man experimenterar, testar nya saker och utforskar så kan man till slut hitta något revolutionerande inom fiske. Och det är exakt det som jag och Edvin hoppas på att göra. Och vi ska testa de här 2 materialen på betena i en liten å. Och med liten å så menar jag verkligen liten. Det är nästan som en bäck och den finns uppdelad i flera delar. Och vi vet att här brukar alltid finnas mycket gädda, så chansen är stor att vi kommer hårdtesta de här betena till max. Jag har den! Stor! Ja. Stor! Är det? Välkomna till Edvins snickarboa här ute i de småländska skogarna. Och här inne i snickarboan så kan man arbeta lite med beten och sånt. Och vi har ju 2 stycken olika modeller. Tanken är att vi ska foliera de här betena i 2 häftiga material. Vi har slagmetall här. Slagmetall som är jättetunna, typ så här, ja, slagmetallblad då. Jag tror inte det finns några andra beten med liknande material vi har sett. Och material nummer 2 är den här. Världens mest reflekterande material. Men det är ju faktiskt ett skydd på här så att det inte ska bli några repor. Så det här är liksom bara början. Ni ska se sen när jag tar bort skyddsplasten här. Där har vi det! Det ser ut som en riktig spegel. Det här blir intressant att få lera ett bete med. Vi börjar med den här slagmetallen. Och då ska vi ta 1 av varje, de här betena, 2 små jerkbaits. Så om vi ska klä in i den här metallen, och den är lite som bladguld skulle jag kunna tänka mig. Den är extremt tunn alltså. Det är som, alltså det är tunnare än löv. Det är så tunt så att det liksom bara går sönder. Och för att få på det här så ska man pensla på lim på betena så att det här fäster då. Så vi ska börja med det här, pensla på det här och sen se om vi får fast något. Efter att man har lagt på det där laget med lim här så kan man ta en sån här bomullspad och sen så typ dutta fast det här slagmetall. Den är så ömtålig så man kan inte ta i slagmetallen. Nej, kolla, den går sönder. Det är så sjukt ömtålig. Jag vet faktiskt inte hur jag ska få ut de här utan att de går sönder. Alltså det känns inte att jag håller i någonting. Det är bara tomt. Ja, det fastnade. Coolt blir det ju. Det blir ashäftigt. Ja, alltså det där kommer ju locka kolla, fiskar. Kolla, det är ju häftigt mönster. Sen värsta så här, det ser ut som en gädda typ. Jag tror inte världens mest reflekterande material kommer vara lika lätt att få på den där jerkbaiten som slagmetallen. Men man får göra ett bra försök här i alla fall. Jag tror man får klippa ut en hyfsad form på den här. Det är bara att klistra på här då. Så här någonting och sen så får man klistra på hårt. Då ska vi se hur världens mest reflekterande material ser ut på ett bete. Ta bort plasten här. Det är som ett spegel! Det känns som en bil typ lyser in i den här och sen så bara blinkar det. Det känns nästan fake så mycket som det blinkar här. Jag kan inte säga vilken jag tyckte blev häftigast av de här 2. Båda har ju sin egen grej lite. Den där är gäddan kommer ju se sig själv och bara vad är det? Och på den här kommer de tänka men det är en het järnbit liksom. Så det blir kul att se om det funkar. Men vi måste faktiskt klarlacka dem för annars så att de kommer bli helt uppkyttade och de kommer gå av och sånt. Alltså materialet när vi fiskar med det. Klarlack på dem, precis. Sen är de redo. Vi har gått hela vägen ner till en liten å och den här ån ska vi köra landfiske ifrån och det finns ganska mycket gäddor här så det är ett perfekt ställe att testa om de här kreationerna kommer att fungera. Men innan vi sätter på betarna på spöet så ska jag berätta att det här avsnittet är ett betalt samarbete med Revolut. Och om ni laddar ner Revolut-appen med länken som är högst upp i videobeskrivningen eller skannar den här QR-koden
så får ni hela 250 kronor första gången som ni använder kortet. Vad kan man då göra för hela 250 kronor? Jo, du kan köpa slagmetall eller sån här bladmetall då på internet för 189 kronor. Man kan däremot inte köpa världens mest reflekterande material för det kostade 253 kronor. Så 3 kronor för mycket. Men ja, vi får se om det är värt det. För att nu är det ju dags att se vad som fungerar bäst. Så här blev ju resultatet. Tycker att den glittrar ut som en liten löja. Världens mest reflekterande material. Alltså jag ser mig själv. Jag ser mig själv. Och ni ser väl typ någon konstig kameraman där bakom eller någonting som speglar sig. Ja, det här, jag vet inte, antingen bländar vi gäddorna fullkomligt eller så kommer de älska och hugga på det här. Världens mest reflekterande material, den var ju häftig, men den här, den tyckte jag blev snygg. Det där är faktiskt, alltså det ser lite ut som en tånglake faktiskt. Ja. Och det finns här ute i skärgården utanför ån. Ja, den här ån rinner ut i skärgården. Men vi har lite problem och det är ett brutalt lågvatten här som man kan se på den här betongfundamentet här. Jag tror att vi kommer få fisk, Tobbe. Jag har sett väl på den här blänkande saken då, när du håller i slagmetallen. Nu har vi bara 4 beten totalt. Så sätter vi dem så här, då vet vi inte hur de gick i vattnet. Så vi måste börja med och se gången på dem. Och färgen och skimrandet och sånt. Fastna inte nu, Tobbe. Snälla. Slagmetall! Det blänker bra så här. Det ser ut som en liten brax eller någonting. Nej, en tånglake. En liten tånglake ju. Ja, och den här jörken, den var ju flytande. Men nu när den har fått på lite slagmetall så är den sakta sjunkande. Det är nästan svävande. Ja. Undrar hur denna blir som har stor folie. Den kommer ju bara sjunka som en sten. Det blir sådana foliepaket sen. Ska jag kasta i? Ja, det är bara att lägga den på elden så har du mat. Nu ska vi se. Foliepaket med jörk. Åh, den är helt... Va? Jag ser den. Nu, ser du? Det blänker ju. Det speglar, det blir kamouflerad. Ja. Nej. Jo, men vattnet är mörkt så den speglar mörkt liksom. Fast ibland så blänker den till så man tror att det är någon spegel under vattnet. Upp till bevis då och testa de här betena, Edvin. Ja, vi kör. Det är inget mer att vänta på. Nej, jag är taggad alltså. Det är så rött vatten här. Så att mitt bete speglar ju rött nu. Det ger det vattnet har till fisken. Liksom. Ser den rött också? Kolla, jag ser min. Eller gäddan ser rött. Det gör den. Jag har den! Första kastet! Nej, det är sant! Jo! Tobbe! Första... Vad tur! Va? Slagmetallen! Du skojar! Nej, jag hade vass på. Ja, jag trodde också jag hade vass på. Nej! Jo! Det där kan vassa betet, Edvin. Va? Jag sitter inte jättebra, men... Slagmetall, Tobbe! Vi har knäckt koden alltså. Jag bara slagar till här. Vi kanske får typ ringa någon och bara vi måste göra en ny standardfärg här av drag för den är så het. Slagmetall. Det där är vi sjukt. Helt klart över förväntningarna. Det är inte den största gäddan man har fått, men den är ju ganska tjock. Och helt klart den första på slagmetall. Undrar om den första gäddan någonsin tagen på slagmetall. Ganska lätt av krok. Jag har den! Stor! Va? Jag vet inte, de bara börjar ta lina. Det ser ju ganska skapligt ut för helvete. Jag vet inte, det tog mig... Jag hade ganska lös spärr på, men ändå. Alltså, Är det stor? Han sa sig själv och bara, vad är det för ful fisk som bara small där? Det är ju hyfsad ju! Tobbe! Det är slagmetallen, Edvin. Alltså det är våra metaller som gör det. Det var nog aldrig sett metallen. Kolla, han här. köttade upp metallen. Nej! Jo då, men den höll faktiskt. Nu ska vi se vilken fet. Pratar du om dig själv, eller? Alltså den är sjukt fet. Kolla här mitt på sidan så bara är det sådana riktiga gäddtandsmärken. Han köttade verkligen på betet där, men det höll ändå förvånansvärt bra än så länge. Efter 2 kast. Nej, men vi måste säga success på det här. Ja, lätt alltså. Kolla fiskarna liksom. En liten och en skaplig. De första kasten egentligen på... Ja, vi kan inte säga att det ena funkar bättre än det andra än så länge då. Men det är gjort ett bra jobb. Ja, vi har gjort ett jättebra jobb och det var kul att testa. Vi visste ju inte om det skulle funka. Men ska vi ta oss länge i då och se om det står mer gäddor här? För jag tror den här ån kan vara helt fylld nu. Det tror jag med. Den är uppfylld. Ja, släpper vi de här då. De får gå tillbaka så tar vi nya då, Tobbe. Nya tag i slagmetall. Och spegelmetall. Som ni ser här så behöver jag nog åka hem och beställa hem lite ny
slagmetall, spegelmetall. Och på tal om att köpa saker så är ju den här videon i betalt samarbete med Revolut. Och Revolut, det är en bankapp som över 50 miljoner användare har över hela världen. Och med Revolut så kan du göra internetbetalningar och vanliga kortbetalningar med ett Revolut-kort som ser ut så här. Vi i Team Galant, vi älskar ju att åka utomlands och uppleva fiske som är helt omöjliga att göra i Sverige. Och när man åker utomlands så måste man ibland växla till andra valutor och då finns det inget smidigare än just Revolut. För de tar inte ut några avgifter och växlar alltid till en bra växelkurs. När vi är iväg på våra utlandsäventyr så fiskar vi ibland med sportfiskare som inte är från Sverige. Alltså typ tyskar och holländare. Och när man bor med dem och fiskar så då kan man få utgifter som man behöver dela på. Och istället då för att ta ut fysiska pengar ur en bankomat så kan man med Revolut-kortet göra internationella banköverföringar. Och det tar ungefär 20 sekunder så är det klart. Till skillnad från utan Revolut-kortet så tar det ungefär 4 bankdagar för dem att få pengarna. Om ni är intresserade av att få det här Revolut-kortet och 250 kronor så kan ni antingen scanna den här QR-koden som är här eller klicka på länk som är högst upp i videobeskrivningen. Tack så mycket Revolut för att ni är med och sponsrar oss så vi kan göra gratis fiskefilmer. Jag älskar jerkhugg, alltså det är inte mycket som slår där när man kastar ut jerka så här långsamt och sen bara drar det till i grejen alltså. Det är bland det roligaste fisk som finns faktiskt. Jag har en till! Nej men alltså, 3 på samma bild! Alltså jag har tagit 2 kast och fått 2 fiskar. Det är ju inte ens jag vet inte vad det ens är för någonting. Det är inte ens kul! Jo det är det är för kul! Det är inte ens troligt skulle jag nog mer säga. Edvins förare var ju jättetjock och fet. Den här är ju motsatsen. Den är smal och den är inte ens lång. Den är bara smal. Men det är bara att släppa tillbaka den här på direkten. Och den är också väldigt lätt avkrokad. Sådär då. Bye bye. Slagmetallgädda. Då är frågan, kan jag få 3 gäddor och 3 kast här? Det här har varit sjukt. Jag ser det inte som otroligt i och med att det har hänt 2 gånger faktiskt. Men frågan är om slagmetall är bättre än själv världens mest reflekterande material. För du har ändå tagit lite fler kast eller bara haft lite flyt. Nu är mitt 3:e kast klart där, så jag behöver väl 2 kast för varje gädda och Tobbe 1 kast för varje gädda. Så den kanske är dubbelt så bra med slagmetallen. Bitte. Nej, det blev inget på 3 kastet. Sämst bete, jag kommer sälja det. Aldrig mer fiska med det. Nej, jag skämtar. Jag är bara fiska vidare. Du säljer inte våra slagmetalldrag, Tobbe. Nej, 5 kast var ungefär nu här och flera tomma kast. Så jag anser att det här stället är avfiskat. Så nu ska vi gå vidare in i den stora vassen här. Och förhoppningsvis inte sumpen den här gången, för det är ganska lågt vatten. Så jag ser fram emot det här. Älskar att gå igenom den här vassen, Edvin. Det är min favoritvass här. Det känns som man är med i mangrovedjungeln. Into the wilds! Vi skulle bara behöva en machete också. Bara... Det är bara att kämpa vidare. Bara gå ut här i vassen, Edvin. Men jag ser en stolpe här. Skulle du kunna hjälpa mig upp på stolpen? Alltså helst inte, men om du verkligen vill så får jag väl göra det. Ja. Du tror alltså att du kan stå på en elstolpe, Tobbe? Det vet jag inte om du kan faktiskt. Ja, till skillnad från dig så är inget stolpskott. Nej, det räcker med att du är ett skott. Nej, det går inte. Nej, det kommer inte gå. Men det är ju ganska... Hur ska vi komma ut och fiska här? Men jag kan fiska här. Ja, ja. Ska jag fiska i din rygg då, eller? Ja, det gör det väl inte. Det är väl upp till dig. Jag gör väl det då. Jag menar, man vill kasta av hela året. Men vad fan är det blockkast? Ja, men vad ska jag... vad ska jag göra, menar du? Okej då, du får vara där då. Det känns som att fiska bakom ett riktigt stort vildsvin, så här svart, så här bara galt typ bakom här. Åh, jag har den! Nej, Edvin! Men vad ska jag göra? Jag vet inte. Jag gör emot att gå på trilla. Var det på riktigt fisk? Ja.
Jag fick en! Slagmetallen. Nej, spegelmetallen. Jag vet. Då står det, vad är det, 2-2 nu då? Oh, säl! Ja, men Tobbe, de funkar. Det kan vi inte säga annars. Funkar. Min börjar ju bli lite köttad, men kolla. En pajkeluring ändå är det ju. Storleken har ju inte alltid betydelse, eller hur Tobbe? Nej. Spegelbust-jerkbaitet, det levade ju faktiskt här. Kom som en liten virvel in vid kanten, smack i backen. Så den börjar ju med sig lite den här tyvärr. Som ni ser här, det börjar släppa under till. Det har liksom krakulerat på lacken här och så, men än så hänger det kvar. Så gäddorna ser nog inte det, det tror jag inte. Ser ju bara sig själva där. Så ja, i med den här. Sen ska vi gå vidare faktiskt. Vi får gå tillbaka där. Så, bit Tobbe där. Den åkte mellan dina ben, Tobbe. Nu Edvin tycker att vi ska gå till det hetaste stället på hela ån här. Det tycker jag med. Jag känner ju till det stället. Där är det ju, får man ju de stora med. Det här Edvin är ju det bästa stället på hela ån. Här brukar man alltid få fisk och jag jinxar inte ens. Du säger det Tobbe, då litar jag på dig ändå. Jo, fast här vet jag att det är bra. Du har också fiskat här innan. Så fast det är inte så mycket från land. jag gjorde ett dåligt kast också, men ja. Ja då. Jag gjorde hetare. Du kom längre än vad jag gjorde. Ja, det gjorde jag nu då. Nu ska jag göra sakta här. Det är kallt i vattnet så här. Stor! Ja. Stor! Är det? Åh! Men jag kan inte göra den så tyvärr. Jag vet, det var inte så stor. Nej, det var den inte. Men jag såg spöböjen efter hugget. Det såg ut att vara en bättre fisk först. Det gjorde det. Det är därför gäddfisk är så spännande nu. Man vet aldrig. Förrän man har sett den. Ja, exakt. Den var mycket mindre än jag trodde. Ja, det var det faktiskt. Men det högg ju. Men var det de där stora gäddorna som brukar leva här? Jag tror att de är här Tobbe, men man måste vänta på en huggperiod också. Det är sant. Jag ska faktiskt byta bete nu så vi hörs snart. 3-2 till slagmetallen nu då. Så det är ändå lovande. Tycker jag, ja. Inte störst idag, men det är inte minst heller en sån här medelstor. Men vi har inte fått några stora än. Men de finns ju här. Det är liksom bara att fortsätta nöta på. Så då. Hej då. Till skillnad från världens mest reflekterande material så tycker jag att den här håller väldigt mycket bättre. Men det är för att vi verkligen limmade på den här bladmetallen på den här jerkkroppen. Så det är en fördel med en bladmetall i alla fall. Schlagermetall. Tobbe levererar och jag vägrar tro att det är hans skicklighet som gör att han får lite bättre än vad jag gör då. Så jag tror nu är det min tur att prova Silla Glider i slagmetall. Det kommer ju, jag vågar inte ens tänka hur mycket det kommer smälla nu. Vilket hugg! Oj, ja du Tobbe, du är igång nu alltså. Jag gillar det här. Ja. Svårt att säga när det är så grunt vatten för jag tycker att de liksom drar i sidled så mycket. Ja, den surrar sig som en krokodil. Jag brukar säga kasslar när jag gör så. För det liksom snurrar runt sådär. Kasslergädda. Eller är den liten bara för att... Nej! Ta den! Ut! Hur fan ska jag ta... Nej! Slagmetallen! Du hade ett jobb Tobbe. Och det var att inte bli av med slagmetall. Men jag blev av med slagmetallen. Dina gick ju. Skojar Det repar upp sig mot någonting här. Jag tror det är en sten som är där. Och sen så bara gick det. Jag kan ju inte bara slänga mig dit ut. Nej, jag vet inte varför jag sa så, men jag ville se att du hoppade i typ. Skit också Tobbe! Nej! Nu har vi bara en slagmetall kvar. Och den har du. Och den har jag. Så du får ju köra med spegel nu. När det är sol med, du kommer ju blända gäddorna nu. Åh! Ja, det är livet när man fiskar. Alltså, ibland händer sådana grejer och det är bara att bita ihop. Bara 3 beten kvar nu. Varav en, den här då, är trasig. Men jag tar den här lilla Berkley Silla Glider i världens mest glänsande material. Så när vi fiskat av hela ån nu så jag tror att vi ska gå uppåt i ån och fiska med en sträcka som vi inte har kört på. Där tror jag att det kan finnas gädda. Jag har aldrig testat det, men det var inte bättre att prova än med sånt här reflekterande material.
Nu har vi tagit oss till övre sträckan av den här ån och här är det helt annorlunda jämfört med nere i sumpen. Det är jättefin skog med stora gamla träd och det är mycket mer ström. Och ån är lite mindre så här blir kul att prova. Jag har aldrig fiskat gädda här så jag vet inte, det kanske är här de stora går och ställer sig nu. Det är ju väldigt fint här, men det är också lågvatten. Så jag tror så att gäddorna kanske inte riktigt ställer sig här just nu. För att det är nog bara en halv meter, max typ 8 dess. Så, men det är bara att testa, så man vet ju inte för som har testat. Kan det vattna plast där eller? Ja, det var det. Det var fisk. Kan det vara id eller? Mört. Nej! Det var något. Hade? Det var ju en fisk var det. Ja, jag hade. Men vad var det för något då? Jag vet inte. Jag har den! Jag har den! Min grund! Jag hade ju en. Alltså den tog på kanten här. Och kolla, det är en helt annan typ av gädda, ser du det? Ja. Det ser ut som den har bott i ett träsk hela livet. Och jag fick hjärtattack, jag trodde verkligen inte att jag skulle hugga där. Det var så här djupt den hög. Först högg den på mig och sen så högg den på dig. Ja, det gjorde det. Det här var ju himla coolt att vi kunde få den här häftiga lilla ån här uppe. Ja, verkligen, det är ju liksom samma å, men det är som att det är en helt annan å. Titta på den här häftiga gäddan alltså. Det är som att det är en helt annan gäddart nästintill. Om man jämför med de vi fick innan så är den här så riktigt cool. Tänk att jag skulle smälla på en stor sån här uppe. Ja, då det är fortsatt den här bladmetallen då. Leverera. Sådär. Får gå tillbaka igen. Alltså det är superlitet. Det minsta å jag fiskat gädda i tror jag. Det är så ascoolt. Man vet liksom inte vad som ska hända riktigt. Jag hade. Ja, det hade du. Jag hade. Hade du? Jag har den. Tobbe! Du fiskar gädda i vattenpöl. Det är ju det. Så sjukt litet. Alltså jag tror den blev så bländad så den inte såg första gången. Ja. Alltså den tänkte ju ta. Och så bara... Den bara, åh nej, det är en annan gädda här när den såg sig själv. Så blir det konkurrens om maten. Liksom. Men jag tror den blev så bländad så den missade betet. Ja, det tror jag. Och den här har ju verkligen slukat nu. Edvin, du får hjälpa mig med tång här. Det är jobbigt. Den var lite busig den här. Så. Jag får bara i med den snabbt här. Man vet att det är liten å eller bäck när man inte ens behöver kasta. Så, där är andra sidan. Kan jag bara dra spöet så här. Trolling du, fast nej, men ja. Vi har gått från att köra ågädda till att köra någon slags bäckgädda. Det har blivit som ett, rent sagt ett dike nu. Och visst att det kan stå någon gädda här. Jag tror inte att det är något PB-monster som lurar den här lilla diket. Så jag tycker att vi går tillbaka till mynning. Där vi ändå fick ganska mycket fisk i början av dagen. Och sen se om de blivit aktiva där igen. För att det här tror jag inte på mer. Sista tiden nu drar vi 1-2 gäddor till och sen så får vi väl avsluta experimentet. Ja, för det är nu den stora kommer så det blir riktigt experimentellt här. Jag har redan kastat i Edvin. Du är snabb du. Men jag är så taggad på att ta här. Och jag fick ett grymt kast. Har det huggt på innan. Och jag hade ju på en stor här innan. Där satt den. Och är den bättre? Jag vet inte. Nej, liten. Ja, det är mycket sådär småfiskar. Men det är kul att du hugger. Det är skitkul att det nappar, jag klagar inte. Det är ändå på slagmetall så det är extra kul när man har gjort något själv. Ja då. Abborre? Nej, det var ingen abborre. Det var en sån där liten bus igen. Jag skulle tycka det känns bättre men jag kan också missta mig. Men det hugger verkligen på den här fläcken, Edvin. Det är en bra fläck. Det går lite tyngre än de andra. Jag åker min gädda hem. Hej då!
Och min åker jäms med vassen här. Är det så? Ja, det bara Ja, det gör den ju. Du är det ute och går med jäms med hunden, vassen. ja. Den känns tungare med jag. Det var en bra nu då på slag. Oh, lite finare. Lite bättre. Stor käft kom den upp med där. Han bara käftar med dig, Edvin. Jo, men den är ju bäst för idag i alla Ja, fall. det är nog... ja, det är ibland bättre. Stor käft ju. Det är lång. Ska vi bara landa igen då? Den har ju totalslukat verkligen. De är ju starka så här ås. Speciellt när det är strömt vatten i åar med. Oj! Lite, även det är kallt i vatten i vår, så är det lite sommarkondis eller sommarhopp på den. Nej, jag farfar skrattet. Där har jag den. Den tog så hårt så att nu har faktiskt det här världens mest reflekterande material börjat släppa Edvin från betet. Ja, då måste jag beställa hem nytt. Där ja. Ganska smal fisk men ändå hyfsat lång. Så ska jag ändå säga, jag vet inte om revolutionerande, men de har levererat jättebra de här färgerna idag. Så jag är helt klart supernöjd. Det har fungerat. Ja, schlagermetall alltså Tobbe. Vad ska vi ge de här för betyg, de här färgerna? Vad tycker du? Alltså jag tycker att det här betet, det är världens mest reflekterande material, är häftigare. Men problemet med den här är att det börjar lossna, det var mycket svårare att foliera det. Den där är ju cool färg och det är mycket lättare att foliera och det faller inte så här. Den är snyggare, men de har ju fungerat ungefär lika bra. Så jag ska ge den 7 till den här och en 8 till den. Ja, 8 av 10. 8 av 10. Och idag när vi kört med lite mindre beten så har jag faktiskt valt ett haspelsätt för jag tycker det är lite lättare när man ska kasta i sådana här små åar och få iväg bete på ett bra sätt när det är mycket vass. Så jag kör sånt här AB Garcia Ion som är 8-32 gram och 8 fot tillsammans med en Revo X-rulle som är bara storlek 2500. Men jag tycker om ganska lätta och smidiga saker när jag fiskar. Glöm inte att kolla in Revolut. Länk finns i beskrivningen. Prenumerera på vår YouTube-kanal så ses vi i nästa video. Ha det bra. Tja! Hade vi tur då? Hade du? Nej, gräs. Gräskanten. Gräs. Ja, det gäller ju att ställa i käften när man fiskar. Får mycket fisk.